Hej, hej! Hopp, ja, känner ni igen mig? Det var jag som gjorde den här godisgrejen nyss. Smakrik lakristång brukar jag kalla mig då. Det är roligt. Det är så jag nämner det här därför att de här numren hänger ihop lite grann kan man säga. De är som kusiner med varann eller till och med syskon faktiskt. Nu skulle jag kunna sätta mig på vilken som helst av stolarna här, men jag väljer ändå stol nummer 7. Trots att både nummer 9 och 13 är ledigt. För det här numret är nämligen tillägnat stol nummer 7. Varsågoda. En akademi från Gustav den tredjes tid, utåt hemlig och utåt frigid. Det tycks aldrig blivit någon registrering kring dess gubbars damhantering. Dags för strålkastarljus, det här är en knytblus. I krisen kring en viss Monsieur Arnaud, när Sara förtroendet för akademin ville återfå, blev det plötsligt stopp i en mental flyktbil. Har Horra stoppat veke med kulturprofil. Det luktar hemlig hus, det här är en knytblus. Enligt Horra är Sara den sämsta någonsin i akademien. Ja, sekreterare alltså. Och skålar för sig själv den bästa och slänger sitt glas i stenhus. Horras är ett flagrant exempel på kulturell elefant som blivit skrämd av en mus. Avhoppade ledamöter i denna pappersarmé och en ständigt bortröstad sekreterare. Hävd och sluten lydnad leder inte precis att man får dela ut litteraturpris. Dags att tugga grus, det här är en knytblus. Så är en av de drabbade en fitt konstnär, men duger fint att ligga med, och det känns så där. Det löper som en tråd hos herr Jean-Claude, och det gör honom till en genital kukkonstnär. Allt flammar upp men släcks redan 1996 i ett brev till akademiens kapten. Det
framstod inte som viktigt, säger Sture Allén. Men snälla emeritus, ta på en knytblus. Vem drog igång allt, om man ska tacka någon? Jo, 18 kvinnor, de Aderton. I Dagens Nyhet fick de sagt offentligen. Säg som Hjärt, äntligen. Dags att tugga grus. Det här är en knytblus. Spräng moln för solljus. Det här är en knytblus. Sara Dan är ljus. Det här är din knytblues.